Hej, hallå, det är VVXXX här och jag hade tänkt att visa lite nu, spela upp lite saker. Jag och Vincent har spelat lite FIFA 13 och ja, så har vi gjort lite, klippt lite och så, olika ställen så som varit kul. Och det jag ville säga också var att jag är ledsen om det skakar lite och det blir lite hackigt, eller jag hörs lite dåligt och Vincent också. Jag är liksom det, så ni får höja ljudet. Ja. I alla fall, det var det jag ville säga och här kommer de. Ja, hej, vi ska göra en ny serie. Yeah. Vi spelar FIFA på karriärläge. Och ja, vi har fixat ett sätt att filma. Ja, vi fixar ett annat sätt att filma. Ni vill filma här skadade huvuden när jag säger skadade. Jo, vi kommer då filma målen och så. Där uppe i bollen. Något konstigt lag och här är första målet. Där så dunkar han den i huvudet. Och sen tar jag bollen här med Di Maria och bara yeah. Så skjuter jag. Goal. Jag har tagit stick med målet. Ja. Här är nästa mål. 2-0. Mot vilka spelare? Vi måste klippa längre. Ja, jag ser så ser det när han hackar sig här. Titta här. Ja. Bam! Kan du skräck? Titta nu. Där är det utan. Långt ifrån på henne. Det tror jag, ja. Okej, okay. Snabbt. Bam! Vänta, ser du? Titta på den här buggen nu. Det är lite roligt för Leo att han ska kissa igen inne. Skulle jag om han bara kunde gå ut och kissa med honom. Här är matchens tredje mål. Nej, jag vänder om där. Och sen filar något. Så får jag bollen här med Özil igen. Han gjorde små lite tidigare. Så. Nej, vad gör du? Så. Bam! Och så är det en 3-0. Jag är fortfarande väldigt skadad. Ja, det är du! Och där är ju skadad. Han bröt fotleden. Christian Ronaldo. Bröt fotleden. Titta. Fotledsbrott? Vad är det här? Han behöver vara hur länge som helst. Det blir sämre. Så färdig. Hur ser det så ut? Vad fan händer? Jag kan ens gå till repris länge. Jaja, fuck off. Vänta, när är ni på repris? Tryck på A då. Det går inte. Jag vet inte varför. Vi åter upp till matchen. Vi kommer kunna göra det sen. Stackars Ronaldo. Så. Okej. Så kör vi här Ronaldo. Där var någon. Vad händer nu då? Mm. Åh, oh, han trillar på sin fot på något mystiskt sätt. Så bara bryter han den för... Aj! I första matchen! Titta här! Vänta, då... vänta! Dåliga nyheter. Cristiano Ronaldo är på grund av fotbollsbrott eller fotledsbrott och kommer att bli borta i cirka 3 månader. Vi ska göra vårt bästa för att få tillbaka honom på planen, er i fotbollsplanen ovan. Vincent har svimmat här. Ja, här har vi nästa match. Och du är fortfarande sur för Ronaldo. Mm, och här har vi 1-0. Vi är mig som vanligt. Alex här, passar. Jag ska inte passa som galning. Till Higuain som gör någonting. Sen här skjuter han. Bara till dig. Nu. Studsar, vänta. Den studsar på stolpen på målvaktens huvud och sen nej, in. Nej, om man tittar närmare. Jag kan se att den... Vänta. Vad är det? Vad är det? Gör det. Hitta rätt. Ja. Jag får man kan se slutet på handen och sen på huvudet. Ja, så blir det mål. Jag är fortfarande arg för Ronaldo. Ja, okej. Titta här. Hoppsa på det här. Kommer jag så arg upp nu. Titta vad den här bollen träffar nu. Nu skjuter han. Ultra slow motion. Boing. Bam!
fem. Aj, det måste ge så ont. Ja. Nej! Ja, här kommer nästa mål. Det här är mitt mål, ja. Men jag bryr mig inte om det. Jag filmar bollen här. Kom asyl, och jag skrek passa, och han bara, jag är ego, så för att han... Och så gick bollen i mål. Yay! Wow!